In this video, me and my friend decide to play the dream game mode, Assassin vs. Speedrunner. Even though none of us is a speedrunner. Basically, one player tries to beat the game, while the other one chases him. The assassin has the power to one-shot the other player as long as he punches him, but the speedrunner has the ability to stun the assassin just by looking at him. And this video was recorded before the Nether update, so yeah. Enjoy the video. Okay. Assassin. Oh. You're not an assassin. Ooh. Okay. Game mode survival. Bro. Oh. So, Tia is going to first prong? Right. Okay. I like this first prong. I can't buy a game of cola for me. What's that? Before a second. Okay. Ready? Yeah, shuffle. Okay, good see good you luck later. Out there. Fuck you, bitch. I don't know, we didn't come out. Are no way at CMA. Ja. Det är så att jag har ett kompass som pekar på dig hela tiden. Oh no. Oh my god, vad stressigt. Jag är redan jättestressad. Wherever you are, we will find you. Jag vet inte om det funkar eller inte, jag ska veta det, ja. Fuck. Oh! Oh my god, nej, jag har wasted så mycket tid. Vad? Där fick du ett försprång, min vän. Nu fick jag ett försprång, let's go. Oh! Vad gjorde du? Kompassen uppdateras inte hela tiden, utan man måste trycka på den. Oh. Oh my god, jag slutade vara tyst! Salvin, hur har din dag varit idag då? Ja, men den har ju varit underbar. Din dag? Lite långtråkig sådär, men vart för det mesta fine. Åh, det, alltså det är så läskigt. Du anar inte. Tjena mannen. Hey my dude. Jag vet inte hur jag ska komma till dig, det är det. Jag måste ju vara ultra sneaky. Jag undrar om jag kan träffa dig med pilbåge om det räknas. Säkert. All right. Well, du bara... Where are you? I don't know, dude. Oh, okej. Okay. Åh, vad synd att jag inte såg när du var här inne. Oh shit, alltså. Oh! Det hade ju varit något för dig, alltså. Well, en sak är ju tur i alla fall. Mm. Och det är att jag har mat. Det har jag med. Åh. Varför står du bakom trädet där? Jag står inte bakom trädet. Va? What? Jag såg dig nyss en sekund. Där. Zombies, get him. Good. No! What? The night is crazy. Oh my god! Dora! Don't. Oh my god! Oh my god! Don't, Alvin. Don't. No. Oh my. So I'm fucking scared. Yes. And here we go. The second day is upon us, Alvin. Yep. I wish you luck. And I will bring you death. Nu är det stressigt. Okej. Okay. Det där var... Det, oh my god, mine är det mest stressiga jag har gjort med mig hela mitt liv. All right, Adam. Mm. You win this round, but I will get you. Will you now? Yes. Oops.
Hej Adam. Ah! Ja! Nej! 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 Oh my God, du kunde inte se mig! Jag såg det inte! Åh nej! Du kunde inte se mig! Jag bara sprang så länge, så såg jag hela fucking portal mitt i allt. Jag bara, Nej, fan. Jag kom så långt då. Alltså jag försökte creepa fram, men så var det typ 15 creepers bakom mig som bara, Jag var greedy och ville smälta mer. Jag förstod inte, varför tog du inga blast furnaces från villagen? Åh nej, jag skulle gjort det, fan. Jag tog dem. Run, my friend. Run. I am. Run like the wind. I am running. Åh, nej. What a little lack of peace, coming for you, big boy Albin. Oh my God, jag är för retarded. Va? Retard Albin. Albin. Yeah? Are you Skreisel? I am pretty sure you're not close to me right now. Okay. That's what you think. Ooh, getting an upgrade redo. Jävlar. Fast jag hade diamonds already, så... I am so slow. No food, huh? Nej, men inte så. Men bara att dålig. Jag är inte helt hundra på vad man kan göra när man är stand. Jag vet inte om man inte kan göra någonting eller om man kan typ slå fortfarande. Nej, man kan inte slå. Du kunde inte placea blocks eller någonting heller, va? Nej, det kunde jag inte. Nej. That I know, because I think I want to smart. Hej Albin, hej! Hur är det med dig? Kan jag bara slå dig? Det lär du inte kunna. Eller? Jag vet faktiskt inte. Man kanske gör så här då. Va? Albin, vågar du verkligen göra det igen? Albin, nej! Nej, det här är fusk. Nej! Nej! Åh, oh, vad är det där? Fan! Fuck off! Big brain. Big brain! Fuck you! Det var en big brain play, I gotta give it to you, holy shit. Oh my god. Det var så läskigt. Nu går det för dig där borta. Men... Jo, men det går jättebra. Ja, men det låter som det. Alltså det finns ju inte en chans i hela världen att jag skulle kunna vinna det dock. Att komma till den nether. Jag menar the end. Ja, det... Det där Enderdragon. Ja, alltså det... Enderdragon var helt omöjlig. Albin! Alltså jag är för långsam på att bygga sån här saker. För långsam. Åh, nej! Det är så mycket monster överallt. Det ska inte skita nu. Förlåt. Jag vill inte dö igen.
Tjena Alvin! Nej! Come here. Va? Flying is... Vänta, va? Vad fan händer det? Okej, vänta. Oh my god. Det var det läskigaste jag har hört med om. Jo, bror. Alvin. Nej, okej. Okay. Kom hit! Vad ge upp på den här portalen? Ge upp på portalen, Alvin! Ge upp på portalen! Ge upp på portalen! Oh my god! Ge upp på portalen! Ge upp på den, Alvin! Kom hit! Åh, nej. Akta bakom dig. Ja. No. Don't worry about it. Va, släpp taget, Alvin, va. Nej. Alvin, han kommer för dig. Alvin, spring, Alvin, spring. Alltså, jag måste stänga av det. 3, 2, 1. Ja, seems to be fine. Okej. Okay. Släpp taget. Vänta, jag har en idé. Vad är idén, Alvin? Så kan du bara komma så här nära och tanta mig, eller? Gå på konträll, om du vågar. Vänta. Nej, jag kan inte göra det. Jag tänkte... Calvin. Hello, my friend. Hello, Alvin. Oh my god. Oh! Nej! let me go. Okay. My god. Nej, okej, det funkar inte, Now you know. Now we know. Jävlar, du tog det till nedre, Albin, hur känns det? Ja, men det är väl en accomplishment. Jag vet att du inte har mer obsidian, så I don't need to worry. Adam. You forgot. You're the one hunting. Sant. Ah, det var ju precis där ju. Du har inte blazer så with... Nej! All right, så då börjar vi om här borta då. Babbe! Jag har ingen fucking arm. Oh no. Oh, you are so sneaky. Is that ya? I cannot even imagine where you are right now. Nej, visst. Och då har jag råkat ha dig. Nice. Jag kommer dö igen. Kommer du? Ja, jag tror fan det alltså. Oh my god, nu är ett HP. Oh, Alvin, vad ge upp. Akta. Okej, där var det. Du får ge mig. Ja, du. Fuck, jag blev helt fucked.